Det här är alltså Södra Splanadens galleri som jag tänkte visa hur det ser ut lite grann. Så här kommer man alltså in. Och sen har man entrén här. Så här ser rummet ut. Här har vi en vägg som man kan hänga på där det kommer hänga tre stycken stora tavlor. Och så här ser rummet ut i övrigt. Det är den här väggen här som kommer vara väggen där man kan hänga olika grejer på, så att säga. Så att det är lite kort hur lokalen ser ut. Här kan vi få lite översikt. Så.